Välkommen till helgens predikan. Det är den 21 söndagen efter pingst och temat är Jesu sändebud. Mitt namn är Ingvar Dahlbacka och jag bor i Åbo. Jag börjar med att läsa evangelietexten för idag. Den finns i Lukas evangeliets 10:e kapitel, verserna 1-12, där orden lyder i Jesu namn. Därefter utsåg Herren ytterligare 72 och sände dem före sig två och två till varje stad och plats dit han själv ämnade sig. Han sade till dem: skörden är stor, men arbetarna få. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Gå, jag skickar er som lamm in bland vargar. Ta inte mer några pengar, någon påse eller några sandaler, och stanna inte på er väg för att hälsa. När ni kommer in i ett hus, så säg först: frid över detta hus. Om där bor en fridens man, ska den frid ni kommer med bli kvar hos honom. Annars ska den vända tillbaka till er. Stanna sedan i det huset och ät och drick vad som bjuds. Arbetaren är värd sin lön. Flytta inte från hus till hus. Och när ni kommer till en stad där man tar emot er, ät då det som sätts fram, bota de sjuka som finns där och säg till folket: Guds rike är snart hos er. Men när ni har kommit till en stad där man inte tar emot er, gå då ut på gatorna och säg: till och med dammet har fastnat, som har fastnat på våra fötter här i staden, stryker vi av, behåll det. Men så mycket ska ni veta, Guds rike är snart här. Jag säger er att på den dagen ska det bli lindrigare för Sodom än för en sådan stad. Amen. Vår predikotext finns, som redan nämndes, hos evangelisten Lukas i det 10:e kapitlet, och den berättar om hur Jesus under sin vandring till nya trakter sände ut 70 eller 72 budbärare framför sig. I vissa handskrifter anges antalet 70, i andra handskrifter 72. Det sägs att han sände ut dem två och två. Olika bibelkommentatorer anser att antalet utsända är symboliskt och syftar på de 70 folkslag som omnämns i första Mosebokens 10:e kapitel i Gamla testamentet. I det föregående kapitlet hos Lukas, i kapitel 9, berättas det om hur Jesus sände ut sina 12 lärjungar. Också det skulle bereda vägen för honom. De hade gått i lära hos Jesus, och nu skulle de för första gången uppträda som hans ombud, hans befullmäktigade sändebud. Och vad skulle de göra? Jo, Jesus gav dem en tudelad uppgift. De skulle förkunna Guds rike, det vill säga predika evangelium, och de skulle bota sjuka. De skulle berätta för dem som de kom i kontakt med att nu var Guds rike nära. Ja, det hade redan kommit. De skulle göra klart för alla som de träffade att Jesus hade kommit för att grunda ett nytt Israel. Och det var i samma ärende som han sände ut de 70 eller 72 lärjungarna, som det berättas om i dagens text. De skulle i ord och handling visa att alla de 70 folkslagen som det berättas om i Gamla testamentet var kallade att ingå i det nya Israel som Jesus hade kommit för att inrätta. Det finns mycket som kunde sägas utgående från den här texten.
Men vi ska stanna inför ett par saker. För det första ska vi notera att det är Jesus som sänder. Jesus sänder. De som sänds ut ska vara hans sändebud. De ska tala och handla på hans vägnar. De ska representera honom som har sänt dem. Det står att han skickade ut sina budbärare till varje stad och plats dit han själv tänkte komma. De skulle alltså gå före honom och bereda väg för honom. Det här är viktigt att notera. Jesu sändebud ska inte och behöver inte komma i eget ärende. De ska istället framföra just det budskap som Jesus vill att de ska framföra. Det här behöver också vi ta till oss. Hur ska vi veta vad Jesus vill ha sagt? Jo, vi har hans ord. Det ska vi följa för egen del och det ska vi ge vidare till dem som vi möter. Vi behöver minnas att i Kristi kyrka är det Herren själv som sänder. Han sänder oss ut för att tala om att nu är Guds rike här. Vänd om från de dåliga vägarna. Gör bättring och tro evangelium. Ta vara på det glada budskapet om att Kristus har kommit i världen för att frälsa syndare. Ta hans budskap på allvar. När Jesus kallar och bjuder, då gäller det att stanna upp. Det kan hända att kallelsen inte kommer på nytt. Det andra som vi ska tänka på är det som Jesus säger till dem som han sänder ut. Skörden är stor, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han sänder arbetare till sin skörd. Herren behöver arbetare. Han som har all makt i himlen och på jorden kunde förstås demonstrera sin makt genom att själv proklamera ut för hela världen att räddningen och frälsningen finns bara hos honom. Han kunde på ett övernaturligt sätt gripa in och förkunna för hela världen att här går vägen och den som vill bli räddad måste gå på den. Men så gör han inte. Han använder sig av människor i sin tjänst. Och det är inte i första hand människor som aktas och äras av de stora massorna som han sänder ut. Nej, det handlar om vanliga människor, sådana som du och jag. Och så säger han till oss att skörden är stor och arbetarna är inte så många. Därför behöver jag dig. Vill du vara med i Guds rikes viktiga arbete? Vill du vara med och be om flera arbetare som är villiga att gå ut? Och vill du själv vara med och be för att de som har gått ut ska ha mod och kraft att i en ond värld våga stå för evangeliets sanning? Vill du vara en evangeliets budbärare? Ett Jesu sändebud? Frågan är viktig. Det kostar nämligen att vara ett Jesu sändebud. Det är det tredje som vi ska påminna varandra om utgående från den här texten. Det kostar att vara en evangeliets budbärare. Det fick de 12 som Jesus sände ut erfara. Det fick också budbärarna i dagens text uppleva. Detta har också Jesu lärjungar genom hela kyrkans historia fått märka och känna. Evangeliet möter ofta motstånd. Jag sänder er, säger Jesus, som lamm bland vargar. Ett lamm är ett lätt byte för en flock vargar. Det är ingen idyllisk bild som Jesus målar upp när det gäller lärjungaskapet. Som ett lamm bland vargar.
Det finns så mycket som gör det svårt för ett stackars lamm som kommer i närheten av dessa vilddjur. Både budbäraren och budskapet är i fara. Därför behöver varje Jesus sändebud hålla sig nära den store överherden som är Jesus själv. Bara i hans sällskap går det att klara av uppgiften. Bara genom att vi håller oss till hans ord kan vi bli bevarade i en ond och farlig värld. Och bara genom att vi stadigt håller fast vid det budskap som han har satt oss att förmedla kan vårt vittnesbörd bli trovärdigt. Bara genom att vi håller oss till hans ord och för det vidare kan människor föras in i trons gemenskap med frälsaren. Jesu sändebud kommer med bud om frid. Det är det fjärde som vi ska påminna varandra om. Jesu sändebud kommer med bud om frid. Och det är just det som en trött och sargad värld behöver få höra. Varje människa, ung som gammal, fattig som rik, behöver få höra budskapet om frid. Till dem som Jesus sände ut sade han, när ni kommer in i ett hem, säg då först, frid vare med er som bor här. Som kristna får vi förmedla friden till varandra. I en andlig sång sjunger vi, jag vet en frid som varar när annat allt förgås. För gulden kan ej vinnas, för pengar inte fås. Den är en dyrbar gåva från Gud vår fader kär. Den friden Jesus är, den friden Jesus är. Jesus är vår frid. Han är den som har stiftat frid mellan Gud och oss. Han är den som enligt aposteln i Efesierbrevet 2 har brutit ner den skiljemur som fanns mellan judar och hedningar, så att det har blivit ett enda läger. Genom Kristi försoning kom dessa så nära varandra att de inte mera är två utan ett. Jesus Kristus har genom sin död och uppståndelse berett oss frid. Ja, han är själv vår frid. Och den friden får vi tillönska varandra och förmedla till varandra. Men alla vill inte ta emot detta budskap. Och det är det tragiska. Därför gäller det att akta på tiden. När Herren Kristus genom sitt ord och sin ande besöker oss och kallar oss till omvändelse och tro, då ska vi ta vara på kallelsen. Vi vet inte när den kommer på nytt. Och det är det femte och sista vi ska säga med anledning av vår text. Besökelsetider är viktiga tider i en människas liv. Idag, om ni hör hans röst, förhärda inte era hjärtan. Det är djupt allvar i Guds kallelse. Därför ska vi ta vara på den, för det handlar om liv eller död. Obesinna, dig han kallar dig i nåden nu. Är hans kallelse förgäves, säg mig, varför dröjer du? Lyssna till hans andes maning, hör, jag hör han kallar en. Har du mod att hålla sluten hjärtats dörr för denne vän? Sammanfattningsvis kan vi säga att det är Jesus som sänder ut sina sändebud. Så har han gjort tidigare, och så gör han fortfarande idag. Han behöver också få arbetare, eftersom skörden är stor och arbetarna är få. Jesus sänder ut de sina med bud om frid och försoning. Och när budskapet förkunnas gäller det att lyssna.
Det är alltid något viktigt i görningen när evangeliet förkunnas. När Kristus genom sitt ord söker oss och kallar oss är det angeläget att vi lyssnar. Det kan hända att kallelsen inte återkommer. Därför gäller också för dig och mig det som aposteln skriver i andra Korintherbrevets 6:e kapitel, verserna 1-2. Som Guds medarbetare uppmanar vi er också att ta emot Guds nåd så att den blir till nytta. Han säger ju, jag bönhör dig i nådens tid, jag hjälper dig på frälsningens dag. Nu är den rätta tiden, nu är frälsningens dag. Må Gud välsigna din dag. Amen. Låt oss tacka och be med kyrkohandbokens ord. Jesus Kristus, du sänder ut dina tjänare tomhänta och ger själv dina gåvor genom dem. Låt inte vår egen brist hindra oss att se andras nöd eller att tjäna dem enligt din vilja. Dig, Fader, Son och Ande, vare ära i evighet. Amen.